Jag vill se Örebro, träffa folket som lever där, bara gå runt och glo, andas in stadens atmosfär. Jag vill se Örebro, det har växt fram ett stort begär. Är det möjligt månntro att få se Örebro? Stället, eller? Eller hur gör vi, John? Ska vi göra det? Det rullar nu. Ja. Fusket som har brett ut sig över den svenska fotbollen. Det vi nu kommer ihåg och det vi har närmast till oss är ju Göteborgs fusk. Överhuvudtaget, Häcken. Vart fick de det namnet ifrån? Eller Örgryte? Är det de rätta färgerna de spelar med? Men sen framförallt, Wanderson. Har han något rätt att spela i Allsvenskan? Eller varför inte Kim Christensen, dansken, giganten i målet i IFK Göteborg. Som sparkar in stolparna lika ofta som Kim Olsen sparkar in bollarna i mål. Vi har bestämt träff med Glenn Torkelsson, kanslist på Göteborgs fotbollsförbund. Han har koll och kommer nu i ett annat namn berätta om hur fusket är utbrett och att det är Göteborg som är kärnan för fusket i den svenska fotbollen. Glenn Torkelsson vill vara anonym och han kommer få vara anonym. Vi går in och träffar honom. Sagt att Glenn Torkelsson vill vara anonym och att det inte får komma ut. Så att du är medveten om att det här Glenn är anonymt och du behöver inte vara orolig. Är det säkert det? Men då, min fråga kan vara då, varför vill du att det här ska vara anonymt? Du vet ju gubbarna på jobbet, va? Det sprider sig som en löpeld så fort sånt här kommer ut. Och för att slippa för mycket besvär så känner jag att jag vill ta detta anonymt. Inte för att jag inte står för mina åsikter, men mer att för att slippa besväret. Alltså. För jag har ett jobb att sköta, va? Och jag måste lägga 100% på det och inget annat. Hur kommer det sig då att du själv väljer att resa till Örebro? Du bokar plats på Lilla Örebro. Vad är det du har att berätta till de svenska fotbollssupportrarna runt om i landet? Ja, det är ju framförallt att det är lite för hård jargong på läktaren nu för tiden. Jag menar, man hör kuk och fitta hela tiden på läktaren, va? Och man skriker domarjävel och sug älgsperma, en jävla fettdomar och såna här bitar. Och jag tycker det är alldeles för grova ord som används nu för tiden. Så jag vill tala om för den svenska fotbollspubliken att det måste ju bli lite... Sitter jag några riktigt goda damer där borta, men skit i det. Att man måste dämpa sig lite, va? För det är barn och kvinnor och ungdomar som tar efter. Och vi måste tänka på detta, va? Så att vi skrämmer iväg en del av fotbollspubliken som...
är bra för svensk fotboll, för att publiksiffrorna stiger ju även om det är kvinnor på matcherna. Glenn, nu var det väl inte riktigt det du ringde och berättade, utan du ville ju prata om fusket i Göteborg och att det är ifrån Göteborg allt fusk kommer. Jag förstår inte nu, har du druckit mycket i afton eller? Alltså fusket jag menar med Wanderson, Kim Christensen som sparkar in stolparna, Örgryta har inte rätt färger och Häcken heter egentligen Alsas. Det där är väldigt, väldigt, väldigt överdrivet. För att jag säger så här, att det här med att kicka av sig lite gräs under dobbarna på skorna, va? Det gör ju för fan varenda jävla målvakt. Sen om stolparna åker in en bit. Vad fan, det kallar till Kim Christensen hjälpa. Ja men det är, titta på Adembo Toraje i Djurgården. Och Jonny Alvåge i Örebro. Vad fan, de stod ju och sparkade av sig skruvdomarna på den jävla matchen, va? Sen att vissa målramar sitter hårdare i marken och vissa sitter lösare. Hur fan ska Kim Christensen veta det? Och att Wanderson, att guys missa och lämna in, det kan ju vara fel på posten, va? Fan, de kanske lämnar in brevet med ansökan om förlängt uppehållstillstånd ett par dagar innan, va? Så kan det vara en sån jävla idiotbrevbärare. Jag har ju själv jobbat på posten, va? Och jag vet ju det, ibland är man ju lite bakfull och man slänger ju posten i en supertunna och går hem och lägger sig ett par timmar och så kommer man tillbaka sen och säger att man har delat ut posten. Det kan ju vara så i det här läget, va? Men ni fattar ju inte vissa. Så du anser alltså inte att det är ett utbrett fusk inom Göteborg läns fotbollsförbund? Inte det minsta. Vi är så ärliga så att tåget stannar till och med i Vetlanda. Eller vad sa vi det? Vetlanda? Ja. Men helt ärligt Glenn, då förstår inte jag riktigt varför du gjorde en grej av det här eller att vi skulle ses nu, för att det lät ju på dig som att det var något spännande och intressant och du hade ju information om det här fusket. Jag ska behöva gå på... Jag har inga kommentarer. ÖSK TV:s journalistiska ådra får tacka och jag hoppas att vi har rätt ut ett och annat. Men tar vi din nota nu eller? Vi tror fan ni. Era snåla jävlar. Det blir onödigt dyrt här, Filip. Ja, men vi får spara band och batterier. Så stäng av och sen... Jag kan ta två öl till här. Och en sambuca. Sexa. Avbryt. Vi skiter i det. Det blir bara fel. Fan! Nej.